Volvo, det rullar. Vecka 30. Det finns ingen mer ledig vecka i Sverige än denna vecka. Löst och ledigt. Är det sant så? Jag tror det. Vi har haft, vad säger man? Sändningsuppehåll, PGA-semester i nästan en månad. Men äntligen är vi tillbaka och ska liksom spela ut sommaren 2019 och pegga upp inför höst. Och sen så ska man göra det här, vad ska jag säga, övergången till ett nytt decade. Q3, 2020. Q4 blir 2020. Ja, just det. Avsnitt 80, inspelat från Gävle som vanligt med... Ja, heter Viktor Seiner. Och... Julia Gidlöf. Välkommen. Tackar. Varmt välkommen. Och David Holm sitter precis. Ju också. Precis, just det. Det är kul att få hit dig egentligen. Vi har ju pratat lite... Ja, men ditt namn har figurerat när vi har gjort allmänna evenemangstips i länet. Och det är så kul att du är här. Ja, i, vad ska man säga, i som DJ och musikälskare. Mm. Ska vi prata lite om vad du ska få tips om, lite bra låtar helt enkelt. Jajamän. Är tanken. Och som vanligt i nytillkomna lyssnare så kör vi ju, ja det vet ju du vid det här laget, Viktor. Hur brukar liksom, hur är formen? 8 låtar, 2 fasta segment. Ja, och idag precis. Så har Julia tagit med sig 6 låtar. Så 6 + 2 blir 8. Nej, det har vi inte gjort. Nej, vi tog ju bort den. Ja, du strök ju den sista. Bra, kolla. Jo, men jag har ju... spela en ambient-låt som sista låt. Precis. Nu har vi liksom, spoiler alert, Viktor ska spela en ambient-låt som sista låt. För jag som älskar ambient kan ju, ja, får ni vänta en liten stund. Något att se fram emot. Ja, precis. Men kul, vi kör igång lite musik. Ja, och önskar en fortsatt härlig sommar. Nu har ju liksom, nu har det ju vänt vädermässigt i alla fall. Nu är ju sommaren här, nu när ferien är slut liksom. Ja, ska spela lite houseiga toner, prata lite good music. Välkomna!
första låt från artisten som jag spelar ganska många låtar av. Det betyder ju att kvalitet i våra öron. Vad ja. Lyssnar du på? Magical Boy med DJ Kotz. Härligt. Varför vill du att vi ska lyssna på den? Förutom att det är en bra låt. Ja, den fick... Det var en kompis som tipsade om den på konstskolan. Hade flera kompisar som spelade mycket på klubbar då. Fick en spellista där den här var med. Och vi spelar den mycket på förfesterna också. Tycker den är väldigt... Jag har aldrig hört någonting liknande. Innan jag hörde den här alltså. Och blev väldigt tagen av den. Och... Den är... Ja, men det är ju en låt som verkligen påminner mig om den tiden. Och det väckte mitt intresse för housemusik. Även om den inte är så housig. Så den här låten bland andra liksom. Ja, housig det är... Det kan jag väl tycka att den är. Men den är ju väldigt unik på sitt sätt. Det beror på hur man definierar house. För nu är vi ju återigen som vi var för ett tag sedan. Att vi är liksom tre olika generationer här i studion. Och då har man lite olika definitioner av vad house är. Jag tycker också att den faller helt klart in i facket house. Men den är väldigt musikalisk och experimentell. Men ändå lätt att ta till sig. Men vad var det fastna för? Var det vokalen eller själva... Den känns väldigt drömmig. Och sen så... Ja, det var det. Och vilken mer låt från det albumet? Jag vet inte hur man uttalar, men Nietzsche Wolken, vad heter det? Den här skivan... Med fit apparaten. Ja. Den här skivan har inte jag lyssnat på så mycket. Gör det. Ja. Men bra. Det är en tidigare Kotze-skiva. Mm. Ja. Så man kom, när kom den? Kanske 2012-2011. Ja. Så det var i den tiden du gick på konstskolan? Ja, precis. Här i Gävle då? Ja. Så jag har många nostalgilåtar. Jag tänkte liksom, ska jag ta med Tjuvlyssnerskan med La Fleur, eller ska jag ta med Lidbelly? Jag visste, ja, det fick bli den här. Bra, bra start. Matthew Dear var det som sjöng. Sen från Ghostly International kände väl jag. Och du hade någon annan spår. Ja, jag hade att det är han som är rösten till Put Your Hands Up for Detroit Fredde Lagrand låten. Jag tror om det är samplat från en annan låt där Matthew hade sjungit det. Clearad sample. Där. Men konstskolan säger det var då liksom den här vad sa vi 2011-2012 då ditt intresse för elektronisk musik eller musik mer. Ja, mer sån här musik. Ja. För att vi lyssnade på det, eller jag blev introducerad av det, liksom folk som började på skolan till exempel, när det var i glasbaren var det lite så här små klubbar, Moskva iskallt med Madeleine Hansen och Adam Wiger kommer jag ihåg, och så var det klubbpapper med Tina och Viktor, vad var det mer? Milano. Just det. Klubben. Och vi hade Deep Sound med Jeff just. Och gänget. Ja. Glasa papper. Ja, det var de. Det var jag som bokade. Ja, det var du som bokade. Det var en fin tid. Det var mycket liksom output på ett ganska gömt ställe. Det var tråkigt att det inte kördes längre. Och, men det var väl lite med... Det var ju så himla bra ljudet, content. Men ljudet och publiken kanske inte var där jämt. Och sen nej, var det ett rum i rummet. Ja, vi var väl lite stammisar. Vi är från konstskolan. Så det blev liksom väldigt mycket... Ja, från den, alltså musik under den tiden som man lyssnar på samma liksom. Men spelade ni musik på fester på konstskolan också? Var det så du började DJa egentligen? Nej, jag började ju inte, eller jag för mig att någon ska inte du, men nej, jag vet inte, jag fastnade, jag tänkte liksom inte att det var någonting jag skulle göra förrän jag träffade Filip då. Och han hade ju liksom utrustning och grejer, så jag verkligen kunde pilla på det. Annars hade jag inte varit i kontakt med spelare eller någonting. Liksom. Men kändes som att när du började använda tekniken var det som att liksom komma hem att det här är ju jag. Jag ska stå och spela musik för folk. Ja, inte till en början. Inte när? Nej, men nu känns det ju som det. Det var lite trög inkörs liksom, sträcka där. Men sen när jag blev vän med... Ja, inte riktigt än, men det blev liksom
när det började handla mer om musiken och mindre om hur jag skulle göra. Ja, då blev det roligare. Men det är ju läskigt i början. Det kommer jag ihåg också. Just när man ska börja spela skivor. För man vet att som de som är mest som går på klubbar, det är de som är mest intresserade. Och således har kanske, alltså sådana här små, smalare klubbar där man börjar spela. För man börjar ju inte spela på liksom ett partygolv på kanske Finlandsbåt. Det är inte första gig man får. Eller man gör inte ett bröllop som det första gig man gör. Kanske spela partyhits. Utan det blir ju ofta på tidigt på någon sån här klubb som är för inbitna. Och då har man liksom så himla kritiska ögon på sig ofta. Så här för jag kommer ihåg när jag kom ut bara med, jag kunde ju inte spela ett skit liksom. Mm. Men då får man ju intala sig själv att jag spelar låtar som ingen annan spelar. Och sen får man ju lära sig. Ja, precis. Fan, det löser sig. Det är svårare att skaffa smak än att skaffa sig teknik, tycker jag. Ja, ja, kanske. Ja. Men när, vilket var ditt första gig och när var det? 2017 på juldagen var det ju Tokjul med Tenth Crew på Bara Vara. Vilken bra titel, Tokjul. Ja, ja. Nej, men det var riktigt röjigt och det var jättekul. Så där fick jag verkligen... ja. Men du började spela R&B och hiphop, eller hur? Mm. Ska vi lyssna på nästa låt då, Tagma? Ja, det här är ju tidigt 2000 som jag gillar att spela. Ja, vi spelar den och så pratar vi mer om låten sen. Mm. Ladies and gentlemen, and gentlemen. This is a jazzy fizzle production. Hypnotic, funky, fresh. With my body so melodic, this beat rolls right through my chest. Everybody, Martin, Poppy came to party. Grab somebody, work your body, work your body. Let me see you one, two, step. Rock it, don't stop it. Everybody get on the floor. Bring the party up, we about to get it on. Let me see you one, two, step. I love it when you one, two, step. Everybody one, two, step. This beat is outrageous, so contagious, make you crave it. Jazzy made it. So retarded, top charted, ever since the day I started. Struck my stuff and yes, I flaunt it. Goodies make the boys jump on it. No, I can't control myself now. Let me do my one, two step. Rock it, don't stop it. Everybody get on the floor. Bring the party up, we about to skate. One, two, step. I love it when you one, two, step. Everybody, one, two, step. We about to get on. Say hello, cause they know I'm rocking the beat. I know you heard about a lot of great MCs, but they ain't got nothing on me. Because I'm 5'2", I wanna dance with you, and I'm sophisticated fun. I eat filet mignon, and I'm nice and young. Best believe I'm number one. Rock it, don't stop it. Everybody get on the floor. Bring the party up, we about to get it on. Let me see you one, two, step. I love it. Ja, vad säger du, Victor? Känner du igen den här låten? Känner igen den, det är... Ja, känner igen den allt för väl. Det var lite så här, det var verkligen en vattendelare. Det på den tiden så var... Det här var ju låt, eller typen av låtar som alla ville höra. Och jag var väldigt inne på en helt annan genre då. Så jag blev liksom lite... tvingad att spela den här på vissa ställen. Så därför har jag inte jättebra minnen. Men rent om man backar tillbaka lite nu, så kan man ju liksom njuta det som en härlig R&B-låt. Mm. Inte tänka jobbmässigt.
Men vad snackar vi för produktionsmässigt, ja. Stilbildande smörjigt. Jag gillar de här små korta Thomsen, alltså de här synt-Thomsen, pling, syntljuden. 2004. Ja. Men jag hörde inte den här 2004, för då gick jag i fyran. Så. Men den har ju kommit till mig senare, och det är ju sånt här jag vill höra ute, men som jag inte får, för nu är det inne med annat. Typ. Ja, nu är det helt omvänt, ja. Nu är det house. Ja, fast hiphopen är väl på väg tillbaka, men det är väl lite tuffare hiphop. Den här är ju väldigt soulig och syntig på något sätt. Och dansigare. Gillar man att dansa gillar man den här, men den är inte så här, det är inte så här, det dryper ju inte liksom gata och attityd på det sättet som vissa annat gör. Men det är Timbaland produktion. Nej, det kanske inte är. Jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Det är ju samtida när han producerar mycket hits, men det behöver inte vara han. Jag lämnar det till dig. Han har ju ingen liksom liten credit som han brukar väl säga liksom i låten, eller? Jag vet inte. Nej. Nej, jag vet inte. Det är mer nu de gör den där voice water stampen på allting. Vad säger de? Ja, nu kommer jag inte ihåg. It's mustard on the beat, så att säga. Murder eller ja, något. Exakt. Men nej, du, mustard. Ja, mustard on the beat. Senap. Ja, det är ju mustard. Har vi pratat om. Det är ingen hiphop. Men du, vad heter det? Du börjar spela R&B hiphop. Det får du givetvis prata hur mycket som helst om. Men jag skulle vilja veta mer hur transformationen kom att du började spela mer dansmusik. Liksom, är det val eller spelar du fortfarande båda beroende på vem som frågar? Men jag fick ju liksom egna kvällar på bara vara. Att köra vad jag ville. Så då började jag med sån här R&B. Alltså, det kom ju mest tjejer i min ålder. Men sen jag skulle ju lära mig att taktmixa, för det hade jag inte gjort det. Nej. Jag hade ju bara liksom kört lite effekter och sånt där. Och det är ju väldigt lätt när man bara ska spela R&B och hiphop liksom. Men jo, men det var inför technopicknicken var det. Precis, förra. Jag var tvungen att lära mig inför den. Alltså jag kunde inte innan. Det var då första gången jag hörde dig och blev så imponerad om så. Och delvis därför jag så gärna vill ha haft hit dig. På grund av att jag blev slagen av en sak som inte händer så ofta. Det är att du skulle spela house liksom. Eller ja, men inte ren R&B liksom. Och, utan du fick väl egentligen spela vad du ville, men du valde väl, ja. Men du spelar en Madonna-låt, jag kommer inte ihåg om det var Vogue eller om det var Express yourself. Det var Vogue. Ja. Och jag tycker det är fantastiskt, originalversion också, ingen remix. Att man går ut och ändå liksom, då fattar jag, det här är en person som gillar musik. Mer än att bara ta ett axplock av en genre som är den här månaden och sätter ihop det. Men det gigget var första du spelade liksom beatmixat. Ja. Men du måste fundera, för man kan ju mixa skivor på 1000 olika sätt och det finns ju liksom inga regler för hur det ska låta. Jag brukar säga, låter det bra så låter det bra. Men kände du i det sammanhanget att, ja, att du ville spela mer liksom, man säger, klubbigt sound, att du måste du kliva in i liksom en beatmixar-världen? Ja. För du skulle ju kunna ha gjort likadant, liksom, bra selection och liksom byta låtar och sådär. Nej, eller jag vet inte, det var väl att jag ville göra rätt. För att jag tänkte att så här, det är så här man ska göra för att alla andra gör det. Om jag ska vara ärlig. Men det är, jag kände att det var bra att lära sig det också. Ja, bara för att man är jättetajt och beatmixar behöver det inte bli bra. Men jag tror att det är viktigt att kunna någonstans om man ska spela skivor ibland. För att bibehålla någon puls. Eller så man ska köra bil, va? Räsa. Till yrke så kan det vara bra att köra en manuell låda också. Så kan jag köra men det är väl bra att kunna. Sen kan det vara tråkigt att bara, men för jag kunde inte beatmixa i början något bra. Och då blir det jättejobbigt om man bara säger, nu ska jag spela 1,5 timme på 125 bpm, men jag sätter typ inte en enda beatmix, ska jag bara kutta mixarna lite så halvtaffligt. Då är det bättre att köra liksom, men nu kör jag reggae på liksom 85 bpm och sen kör jag liksom någon garage på 140 och så kör jag någon rej. Alltså då är det nästan bättre att göra, det är lättare att få ihop de mixarna än de här som faktiskt är väldigt lika i rytm, men man får inte, limmar inte ihop rytmerna. Men förutom den där Madonna-låten så
har för mig att jag hade väldigt loungeiga låtar som jag ville få smälta ihop, så det passade bra att kunna liksom. Ja, det var ju den som stack ut. Ja. Och nu, men jag gillar ju hits, jag liksom. Om du spelar någon hit så blir jag jättenöjd. Men det är ändå, hitsen ska ju ha sitt sammanhang egentligen. Mm. Bra. Victor, du spelade nyligen. Det har ju hänt lite på senaste. Mm. Ja, men vi har ju haft sommarlov allihopa. Så vi har ju varit ute och lyssnat, tittat, deltagit och spelat på lite olika saker. Kan vi börja, du Julia, vad har du gjort senaste månaden? Har du spelat, lyssnat? Lyssnat mest. Jag har inte spelat så mycket. Jag har varit upptagen med annat, men nej, jag inte. Jag tänkte att jag skulle spela ute, men så har det inte blivit så. Ja, inte på grund av mig, men... Vilka har varit ute och lyssnat? Är det klubbar eller konserter? Nej, inte varit på någon konsert. Det är med ute på krogen. Ja, men Grillo på hörnet och... Det är väl det jag hunnit med. De ställen i Gävle som har lite skönt sväng, ja, i högtalarna, ja, helt enkelt. Mm. Och Didis, eller på de flesta ställen. Ja, det har de. På hörnet har ju seglat upp som lite utav en, liksom, de bokar lite allt möjligt roligt, tycker jag. Mm. Har du spelat där, Julia? Mm. Hörnet, ja. Och du också då? Mm. Det här hände ju precis. Nu blir det väldigt navbeskådande podcast för om man inte är från Gävle. Vi var i Stockholm också på Trädgården. Det var vi och såg Powder och Just Ed och Move D. Skitbra daytime session. Har jag aldrig varit på. Kan jag rekommendera. Träffa podd, det kan vi tisa med. Poddlyssnaren och poddfavoriten Pistol Pete. Som jag spelar mycket låtar från. Kommer som gäst senare i höst med all sannolikhet. Det blir bra. Mycket trevligt. Nu åter till Gävle i alla fall. Jag i alla fall spelade på hörnet. Och förmodligen mitt bästa gig ever, skulle jag säga. Det var inte så mycket folk där, men jag har ju bara spelat en gång hela sommaren. Så. Och det räcker så. Spelade du början av sommaren också? Nej, det gjorde jag inte. Okay. Jag spelade där för kanske en månad sedan. Mm. Mm. Och vad var det som var bra med den då? Nej, det var jättebra. Selection, eller glädje. Det var så otroligt... det var glädje. Jag var sugen. Jag målade med bred pensel. Och fick ihop det. Snyggt. Det är kul. Ja. Det ska ju vara glädje när man spelar. Mm. Så det är... Sen var jag bra och kollade på dig. Det var lätt bra. Men det var ju någon hiphop. Apropå hiphop och R&B. Det var ju någon hiphopklubb där i lördags också. Och kul. Det missar jag. Ja. Men det är ju specialiserat. Vi pratade om det DJ. Det är ju lite svårare. För då är det ju... Det är väl bara liksom shoutout Junne, mig vetligen, som är en sån här party-DJ som faktiskt bara spelar hiphop och scratch, alltså kuttar. Och då måste man ju kunna, det är ju svårare än att lära sig. Det krävs ju lite liksom. Mm. Men det blir bra då. Mm. Sen kan jag personligen, jag har ju hjärtat till 4-4, jag vill ju att det ska bli disco förr eller senare. Sen blir det rakt. Mm. Men Gävle ändå stad. Jag tycker det är ändå stad, känns det som. Eller hur känner du? Att Gävle är en stad? Ja. Den, om jag slänger ut med den tesen, skulle du säga, ja, han har nog rätt. Jo. Men även på sommar. Alltså det är en stad på sommaren, men det är en stad året om. Ja. I yngre dagar kanske jag hade protesterat, men nu har jag börjat trivas med så. Det är en stad. Ja, rent tekniskt så uppfyller vi krav för att kalla stad. Men att det måste ju ha vissa delar för att det ska bli liksom liten uns av det här urbana. Ja, men det börjar bli lite urbant här och där, tycker jag. Vi sitter ju i urbana kvarter. Ja. Alltså gamla industrilokaler. Ja. Men det skulle kunna vara mer urbant löpande, tycker jag. Det skulle kunna finnas två ställen till som kör ofta. Men jag vet inte om det finns publik, det är väl det. Det här var ju en bra bit, det här har du tagit med. Mm. Nytt eller gammalt eller mellan? Det är mellan. Det är mellan, vi lyssnar. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what
never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. So here's a story from A to Z. You wanna get with me, you gotta listen carefully. We got M in the place who likes it in your face. You got G like MC who likes it on a easy B who doesn't come for free. She's a real lady. And as for me, how you'll see, slam your body down and wind it all around. Slam your body down and wind it all around. Första gången vi hör Spice Girls i podden. Ja. Men det krävs ju en mashup för att det ska platsa in. För visst är det vi lyssnar på? En precis. Mashup av Wannabe. Det heter Wannabe. Ja. Och vilken är den andra låten? Summer Camp med Subliminal. Och jag hittar den här på en sida som heter Artist Union. Där kan man hitta lite olika remix och mashups, men det är ju mycket skit där. Men jag hittar den här och jag är jätteglad. Rota djupt ner i dyngan för att hitta den. Men du sa att du får alltid dansgolv när du spelar den här, det kan jag tänka mig. Ja. Det är ju en hit liksom, och så en, även en ny kostym. Gillar den, det är pumpig bit, det är ju svårt liksom. Det är svårt att stå still på den typen av golv liksom. Mm. Bra. Spice Girls, ja, vad heter det? Lyssna på de här Peter Musik-dokumentärerna har jag hunnit med. Och då lyssnar jag på Spice Girls. Intressant. Det har ju ingen med låten att göra mer än att den där låten var ju enorm den kom. Kommer du ihåg det, Viktor? Ja. Det var, men det var innan jag började DJa, så det var mer liksom att alla lyssnade på den runt omkring. Mm. Jag var på Vässarö. Det är väl en ny scout. Det finns väl, det är scouterna, va? Svenska scoutförbundet som äger Vässarö och hyr ut till diverse ungdomar. Det här måste ju vara då 95, kan det vara det? Mm. Gick i sexan, tror jag, kommer ihåg, vi åkte buss dit. Kan det vara så att min far var med som då så här, du vet, då ska jag alltid vara en förälder med. Ja, men det kan också jag ha hittat på efter. Men det var en stor sten inne i någon form av kapell. Det var ett kapell med en inbyggd sten. Och där spelar de den här hela tiden på diskot. Alltså den var varannan låt. Den här CD-singen var ju, vad heter det, i vanlig jewel case vit, och så stod det ju Spice. Och så var det tjejerna i respektive bokstav. Och de där, alla tjejer hade med den där liksom skivan. Så även om man skulle, liksom, om man hade, jag hade ingen motlåten, men skulle jag haft det, jag har sönder en skiva. Eller någon annan. Då skulle det finnas hur många som helst. Det var liksom endless supply som av virus. Ja, men den var ju stor låten. Själv hade jag bandat I Won't Let The Sun Go Down On Me, den här liksom re-editen på två sidor av ett band, så jag slapp spola. Jävla skitlåt det är för övrigt om man jämför med den här. Robin Cook. Ja. Ja. Föredrar Rallys version kanske. Bättre. Jag föredrar, vad heter det, originalet. Ja, just det. Det är lite reggae feeling. Jag föredrar alltid originalet. Är det den som går så här? Ja, det är riktigt hört. Riktig jävla bonna melodi alltså. Det skulle kunna vara, om man sa det där, om ni spolar tillbaka där och så tänker ni så här, nu sitter de och nynnar på en Kenneth and the Knutters, eller är det med USA? Absolut, det är precis det de gör. Bonna beats. Ja, men om du jag tänkte, vad letar du? Du hade hittat den här på en sten i ett kapell på Vässarö. Ja, precis. Där du hittar inspån liksom. Nej, men jag vet inte om ni, jag snubblar in på den sidan, Artist Union. Har ni hört talas om den? Jag tänker att den är lite som SoundCloud. Men man får låtarna, och så blir det liksom som ett utbyte att om jag får den här låten så likar jag och följer och skriver en kommentar. Så får jag låten. Att jag skriver typ så, vilken bra låt. Mm. Jo, men du, nu tror jag vet vad det är. Du kan koppla det till SoundCloud. Ja, precis. Ja. Jo, men då vet jag vad det är. För ibland har jag hittat också något så här free download om du gör så här. Mm. Just. Det är free download med ett finstilt. Mm. Det är inte en ren free download. Nej. Finns ingen free. Men det tycker jag är värt det.
Ja, men det om man hittar den. Ja. Det blev, du går inte att hitta på något annat sätt. Hype Edit, den här sidan som jag brukar använda. Mm-hmm. För Lamour också. Också fri download med många så här situationstecken. Funkar det likadant liksom? Ja, då får man liksom, ja men, välja lite. Ska du reposta eller ska man instagramma? Ja. Eller? Ladda upp hela liksom bildmolnet till en rysk server och så vidare. Ja. Alltså, det, här, men det kan vara, värt en match. Det kan vara värt att spara en tia. Liksom. Men det som är bra med det är ju att ställen som tillhandahar mashups och bootlegs och remixar, det är där man ska leta. Det, det är mitt lilla go-to. Mm. Jag gjorde en mashup på Opa Opa. En soundstreamlåt till ett av mina gig. Bonna Beats. Ah, den kom aldrig igång. Folk blev provocerade. Det var liksom ett ret. Ett 5 minuter långt ret. Så jag vet inte hur, om jag... Gick det så här? Du. Nej, du kan få höra den sen. Det är bara introlåten, de här stora trummorna. Mm. Och sen den här grekiska gitarren. Typ, men den... Ja. Vi kan lägga ut den. Nej, det kan vi inte göra. Utan någon form av... liten, vad ska jag säga, klausul på den free download. Vi ska nu vara till flamsigt. Vi ska komma tillbaka till någon form av stringens. Men medan vi ändå håller på att liksom, ha högt tonläge så kan vi köra den här. Dava presentera förmodligen en classic. Du har ju lyssnat på några poddar så du vet ungefär vad liksom... Vad som händer. Ja, och det här får ju Viktor och du helt enkelt säga om det är en classic eller inte. Ska jag säga om det är en klassiker? Ja, men vi ska säga, är det en bra låt eller har jag liksom letat i fel gamla låda? Vi ska väl göra så här till nytillkomna eller bara för att refresha det här otroligt. Det blir ett mer och mer luddigt segment. Jag blev lite ifrågasatt av våran gäst här. Vad syftet med det här är? Det låter som att... Ja. Nej, men jag ville bara få lite klargjort för mig. Då. Ja, vad jag håller på med. Jag förstår. Helt okej. Okay. Det är ju så här, va? Att det här segmentet till för att jag ska få spela grejer
Det har ju varit mycket så här låtar som inte riktigt är stora men ändå som är bra och som jag faktiskt har testat ibland och tycker så här, fan det här funkar skitbra, varför hör man inte det här mer? Men ibland så skjuter jag ju över mål och ibland är det nytt och ibland är det gammalt. Det här är från 1993 med släpp på Strictly Rhythm och vi spelar från förr. Men trio som heter Reality, det är Cool Rock Steady på rappen. Gammal New York, ja, ska man säga legenden då liksom. Det skulle legendstatus på Cool Rock Steady ändå. Ja. Men 93. Låten heter Yolanda inom parentes klubbmix. Mm. Vad tycker vi om den här då? Är den bra eller är den dålig? Ja, jag säger bra. Mm. Ja, faktiskt. Ja. Jag skulle nog bli glad om jag hade den här ute. Alltså, ja. Jag känner, diggar ju med så här. Känns det som liksom så här gammalt så här gammalt dåligt eller känns det som gammalt bra? Men det känns som att det här soundet börjar bli inne igen. Det kommer ju tillbaka liksom. Jag gillar vad jag hör. Ja. When I was born, då var ju det här inne. Ja men precis, det nya låtar vill ju efterlikna det här soundet. Mm. Och det här kanske inte var den största hitten just 93, men det var ju så otroligt många låtar som kom. Framförallt från Strictly Rhythm, de bara öste ut skivor. Så, och några blev ju hit och de här, liksom de spelade säkert mycket. Men det kom andra hits liksom som blev ännu större. Så den är ju en bra låt. En liten en dold hit då kan man säga. Mm. Mm. Ur deras katalog av liksom massvis av bra. Jag vet att inte kändis David Lindgren utan The Real David Lindgren gillar den här skitmycket. Han sa så här, fan vad är det där? Jo det är det här, så här. Varsågod. Grattis till tillökningen förresten. Mycket shout out. Det blir så när man liksom ackumulerat under sommaren inte har hunnit heja på folk. Då vill man säga tjena, tjena, sådär. Visst blir det så? Ja, men jag fick déjà vu att du har sagt det här förut. Alltså i förra podden. Du bara, David Lindgren, inte. Ja, men det kanske det är min nya sägning. The real David Lindgren. Ja. Ja. För det finns någon som inte är... Nej, men det finns ju en annan David Lindgren också. Oäkta. Alltså, nej, han som är i slager hosten. Mm-hmm. Ja, men det är inte i genre, det är inte house DJ genre, utan det så jag vill klargöra för de, alltså om man inte är insatt i liksom, vad ska jag säga, Södra Kungsgatans DJ-bokningar löpande över en femårsperiod så måste man klargöra det. Det är om det. Mm. Ja, men det var bra. Nu sköt det i mål. Ja, känns det bra. Tack. Kommer vi få höra den ute då? Ja, men ja, kanske. Jag spelade den senast när jag spelade. Jag spelar inte så mycket längre. Men annars kan jag. Ni kan börja spela. Får vi det? Kommer som gäst. Säg, fan vad bra det här var. Vad är det här, säger jag. Vad just ska man säga då? Spela? Nej, men du spelar den själv. Ja, vad heter den då? Ja, just det. Men det har jag sagt. Reality. Hip House 3 och den slip. Ja, Yolanda inom parentes. Ja, Yolanda. Som ett namnet Yolanda. Ja, som artisten Yolanda. Det vet jag inte. Som namnet. Det är ett tillrop. Det är liksom som... Kiri med, vad heter det, Mr. Kiri a laser gun this road that I must follow, som vissa trodde att man sjöng, men det gjorde de inte. Du hade ju någon felhörning på, vad var det? Rhythm is a dancer. Ja, it's a sauce på väggen. Fan vad konstigt att det har två språk. De börjar med engelska och sen... Ja, väldigt så engelskt. Ja, det är som den här Mount Liberation-låten. Body language. Börjar med en vers på engelska och sen byter man till svenska. Men hur länge trodde du det då? Men jättelänge. Alltså, tills nyss, eller? Nej, men alltså, jag har ju förstått att det är en felhörning, men inte till en början då jag var ung. 10 år. Vi klipper ju inte den här podden, men här känner jag, vi klipper in. Rhythm is a dancer. Sås på väggen. Ja. Mm. Men det kan ju bli, det har blivit vanligare och vanligare att man som restaurang bokar DJs. Förr har ju varit, klubben har ju varit klubb. Det tycker jag är tråkigt att det inte är så. Nu är restaurangen lite så halvklubb. Folk börjar, danstillståndet har luckrats upp. Mm. Folk kanske dansar med strips och dipp, va? Och då, ja, där och kladdar vi på. Ja, men du vet, det är någon som skjuter upp en liksom kork och sen är det någon annan som står och dippar och blir tillputtad. Det flyger ju upp. Så att det finns, jag förstår ju att... Din generation förstår jag kan tro det, men min generation när klubben var klubb, restaurangen var restaurang, då förstår man, de sjunger inte så. Nej. Vad är det? Source Companion? Nej. Ja, Companion, någonting. Det här borde inte du veta. Source Companion. Ja, det är också. Nu, fan. Nu får vi sitta här och skämmas. Mm. Då spelar vi en låt istället. Eller vad tycker vi? Diplo, nej.
Nej. Men den här hade du fått tips om. Det var en ganska ny låt här. Mm. Är den från i år? Vad du gillar med det här då? Jag har tänkt på vad det är jag gillar med den, för att den liksom bara tugga på. Men man får någon känsla. Jag har tänkt på titeln också. Vad menar de med rätt sida om cirkus? Det känns som att det är innan cirkusen börjar på något vis. Den heter Rätt sida om cirkus. Cirkus, ja. Men det kanske... Det är inte stället cirkus. Ja, det kanske är ett ställe. Men är det här släppt på Studio Barnhus? Kan. För där hade ju de sin jubileumsfest på cirkus. Kanske finns en koppling till det. Kanske en edit gjort. Ja, rätt sida. Det kanske gjordes innan de klev in i cirkus, så att de var klar liksom, att det är rätt sida. För sen blir det en jävla cirkus när de kliver in. När festen är igång sådär. Ja, innan liksom. Ja. Eller? Får känna efter. Och... Men den var inte släppt på Barnhus, det hade du rätt. Jag trodde det, men det var på någon annan label som du sa. Vad hette den? K-A-N-N. Ja. Säger man kan då. Ja, gör man då. Ja. Men de kanske spelade på festen. Barnhusfest. Vilka, vi säger väl artisterna redan innan när man sagt titeln. Var det Art Alfie och Axel Boman? Ja. Fint. Ja, sampla Chic. Det här? Nej, Donna Summer. Bad Girl. Jag försöker liksom analysera vad det är vi gillar så mycket med den här låten. För jag tror vi alla tre här, vi håller med att det är en riktigt bra låt. Jag blir lite rädd, ja. Det är en sån här spook-känsla. Det är kuslig. Ja, så här, kommer det braka loss någon riktigt jävla sol av något slag? Eller kommer det bara liksom groova på? Mm. Jag tror det är mörk
tystnar lite mot slutet, men den tuggar på så här. Ja, men den här slingan tycker jag också är lite... Jag får lite nöjesfält känsla ändå. Ja, lite pleasure craft basgång som jag alltid hade nöjes... Men det är ju en karneval, alltså den här läskiga David Lynch-tolkningen av en karneval. Det hela positivhalar liksom dumheterna. Har ni sett Stranger Things säsong 3 eller? Såklart det går. Pågående, ja. När de har en sån där karneval där, är ju scen, eller klassiska liksom, men det finns ju en viss liksom, när de tolkar en karneval, att det finns en liksom är av obaglighet för att man vet att det kan... Ryssarna kom. Ja, precis. Det kan komma några ryssar som har... Ja, nu spoiler. Det är inte... Nej, men det är inte... Ja, nej, men det kan liksom... Det händer så mycket så att det kan undgå ganska mycket grejer. Det är inte Axel Boman som kommer i alla fall. Nej, men så, det händer så mycket så fan, här är liksom... Här kan det ju ligga liksom... råttspillning i rostade jordnötterna. Det är såna grejer. Ja, den här känslan. Ja. Eller värre än det. Det kan ligga ryss och förblöda bakom liksom lustiga men huset. Men nu får du inte. Men du, men det är den, det är den känslan. Det är cirkus. Mm. Nu har vi kopplingen. Det är ju cirkus, tivoli är ju liksom. Mm. Men vi vet inte vad de menar med titeln. Men det är ju ändå den känslan man får, tycker jag. Feta trummor, jag gillar att allting är så... man ska inte säga lo-fi, man slänger sig med det. Men det är väldigt low... Man har tagit bort väldigt mycket transienter. Om du lyssnar på den här klappen till exempel, som låter som någon layering av en hi-hat och ett fingerknäpp och en klapp. Mm. Genom en sån här... Någon stärkare av... Det låter nästan som att man har mickat upp ett programmerat trumbit. Mm. För det är inte samma... Oh, jag vet inte. En bra produktion liksom. Ja. Shoutout till Tommy Pedersen som tips om den här låten. Tack Tommy för det. Ja. Mm. Det är någon, tipset snor vi på spela. Ja, det är någon från konstskolan. Ja. Men, ja. Han brukar tipsa jävligt bra låtar. Ja. Mm. Kanske ska ta med honom på... Nej, ska. Mm. Har ni någon så här community kvar? För går du kvar i konstskolan? Nej, jag har gått mina 3 år. Jag får inte gå någon mer. Jävlig konstskola i ett kapitel. Säg. Vi har ju flera gäster som har gått den skolan som vi har haft innan, va? Tror jag. Alexander har väl gått där då? Ja, precis. Mm. Ja. Men den är ganska mycket att man jobbar med egna projekt. Har jag förstått det rätt då, eller? Ja, när man går i 3:an, då blir det mycket eget. Annars får man följa kurserna och så får man liksom kanske springa iväg och gömma sig om man inte kan slita sig från sitt eget. Som jag gjorde ganska mycket. Då blev man jagad av lärarna. Vad gjorde du mest när du gick i konstskola? Tecknade, målade och... Ja, jag sa att jag skulle gå upp i format hela tiden, men det gjorde jag aldrig. Jo, men du har väl ändå... Ja, men typ klotterklungan är väl värt att nämna ändå. Det är väl upp i format? Jo, det är ju. Berätta lite bakgrund om det, för vi har ju varit inne några gånger här och tangerat liksom graffitiscenen eller konstscenen också, jävla. Även att det är ju i grund och botten en musikpodd som bevakar elektronisk musik. Mm. Så ibland så, det är i persongalleriet så går ringarna ihop ibland. Mm. Men vad är klotterklungan egentligen? Och var kan man följa det någonstans? Ja, man kan börja med att säga att man kan följa det på Instagram, klotterklungan. Och like oss på Facebook också, klotterklungan. Men vi är en förening, eller liksom ett... Eller ja, vi är en förening, men det börjar starta som ett kollektiv. Med 4 tjejer som ville göra gatukonst och graffiti. Och så startar vi den här kvinno/transseparatistiska gruppen liksom. Så vi trodde inte att det skulle bli så pass stort som det är nu, eller vi får åka runt på workshops och ha workshops på lite runt om i Sverige. Inte allt för långt ifrån Gästrikland, men ja, det är så det utvecklar sig. Först, vi vill ju bara liksom ha lite kul. Ja. Men det är väl en perfekt ingång. Ja. Men det är liksom street art och graffiti och... Mm. Precis. Nej, men många som, om man följer den scenen i Gävle, fick väl upp i ögonen delvis när båda väggarna kom upp, den vid, vad heter det, att det blev mer synligt, den vid museet och även i Östertunneln remaken var ju ni med och körde också. Jag och Lin Flodén fick måla där i tunneln. Roffe hörde av sig till oss och blev jätteglada. Ja. Gött. Ja. Bra. Det kan ju vara ett... Ja, vi
Vi kör ju bredvid varandra. Vi kör bredvid varandra. Det visste jag ingenting om. Jag kom dit och så körde du där. Ja. Det var kul. Mm. Fick vara med och jaga. På gamla meriter. Det är ofta så. Men det är ju ett litet tips som man är i, vad heter det, Gävle med omnejd. Att man kan gå igenom under liksom centralstations två gångtunnlar. Det här kommer jag ha nämnt. Så har den här, han som är del av ambiansen egentligen. Det finns ju en RCV, brukar ju gå runt och mumla och stänga och öppna dörrar. För de som verkligen har satt sig in i den här poddens ljudbild. Han drog igång ett projekt i alla fall. Där, Jävla street art. Exakt. Då kan man se, där är ju målat med brett pensel. Väldigt liksom stor bredd i styles. Mm. Ja, det är fantastiskt. Jag är inte alls inne i den världen, men jag går gärna igenom tunnlarna för det är så många olika personer som har målat, tror jag. Mm. Ja. Så det är, man måste gå igenom många gånger för att liksom ta in det jag ser. Jag älskar det. Jag gillar ju färgen. Så det är liksom energi på, vad heter det? Påslag. Man går där. Mm. Centralstation Gävle. Åk hit. Titta. Mm. Åk hem. Nej, stanna. Stanna. Apropå lyssna. Konst så har vi ett segment som heter Victor Slims presenterar. Slims smala skiva heter det. Ja. Och det också är ju att du har ju hört podden, men jag säger det. Om du skulle beskriva, vad är det här för segment egentligen? Vad går det här ut på? Ska jag säga? Ja. Jag vet inte. Men det känns som att Victor ska testa oss. Ja, det är lite så. Mm. Och även lyssnarna. Vana hitta. Hur slim kan vi gå? Ja. Hur slim är vi? Hur smal kan en skiva bli? Liksom? Ja. Men ändå som... Du är ju där ute på liksom gränslandet. Mm. Och gräver. Det är farligt. Tippa inte över kanten nu, eller säg det. Tryck på play. Konceptuellt genialiskt. Du hängde in här. Om det hade varit en sån här klassisk introtävling att man höjer sitt namn och så säger man det är, vad heter det? Gimme gimme med ABBA. Fast här skulle man egentligen, vem lägger vocals? Vem är det som sjunger? Kossan. Ja. Är det så? Ja. Det här är ju en skiva som precis släppts. Är det black metal eller är det är black metal? Det är black metal med kossor som sjunger. En hög aktuell hög lokal skiva. Ja, det är så skönt. Det ser ju ut som... Ja, perfekt. Mm. Annars är ju geten en klassisk jävla, liksom, vad ska jag säga? Jävla. Upp och nedvänd. Ja. Du kan väl förklara vad... Ja, det är ju en... svart bakgrund då, givetvis. Men är den sponsrad? Ja, det är den. Kolla på baksidan sen kanske. Ja, det är den ju. Fantastiskt. Gävleortens mejeri, Black Milk. Och den är alltså svart i bakgrunden, sen är det ju en ko då, i mitten, och sen så är det ju ett pentagram som kon sitter i mitten av. Ungefär som den här Trasher-loggan, eller ett valfritt jävla pentagram med ett djur i mitten. Och sen är det den här klassiska, det ser ut som man har varit ute och fotat lite gamla grenar på hösten, typ snittet. Som de alltid drar sig med. Black metal. Läs på baksidan vad det står. Gävleortens mejeri, sidan A och B, Black Milk. Mjölk är mer än 666% bättre för headbanging än öl. Ja. Genialiskt. Är det här i samband med metalfesten de har gjort den här, eller? Ja, jag tror idén föddes... 235, Beppe. Det går snabbt. Det är Lundberg & Company, reklambyrån, ja, som gör Gävleortens. De har ju tagit fram. De leker med kosse, liksom. Mm. Kan jag säga. Jag är inte jättebig fan av liksom, mejeriindustrin är stort sådär, men konceptuellt så är det roligt. Och den vatten här... är ju 100% billigare och bättre än mjölk. Ja, men tänk, stackars den som är laktosintolerant, är nu? Mm. Men då serverar de mjölk på med jävla metan. Ja, jag var ju där. Jag såg vad man säger så här, var många skador, headbanging-skador. Ja. För att folk drack inte öl.
Men den, inte va? Öl? Nej, nej, de drack inte mjölk med den. Ah. Och det är den här gamla mjölk ger starka ben-grejen de ska köpa på. Hur länge ska de köpa på den då? Den är ju bevisat, liksom, det är ju bara bugs. Men, precis. jag har lite info som jag inte helt bekräftar. Det är att mejeriet är inte jättenöjt med den här kampanjen. Men den är ju igång. Okay. Så jag tror de kommer nog inte pusha på allt vad de har. Utan de låter den här kampanjen köra på och sen. Mm. Men det betyder att den här är tryckt i 200x. Och jag har fått tag på 1x av en mycket snäll person som har delgett. Fantastiskt, det är konceptuellt starkt. Vem är det som ligger bakom själva prodden och konceptet? Är det Lundberg Company som har dragit, alltså är deras själva, copy? Koppen är ju Lundberg Company och det är väl, jag tror det är utländska bolag som står för själva musiken då. Ja, jo men det kan jag tänka mig, alltså det är ju. Men det som är äkta, det är ju kul att den är lokal, men är körde de på P4 också? Är det svenska kor, det är det viktigaste för mig. Ja, det måste ju vara lokal. Lokalproducerat. Ska inte outsourca vocals eller liksom? Nej, nej. Colab. Det påminner lite om att Apoteket gick ut med låtar som man skulle spela som myggen inte gillar. Ja, just det. Dubstep. Ja. Var det Skrillex där? Eller vad hade de kommit fram till? Nej, men de gjorde egna låtar. Ja, men jag vet inte vad som. Jag läste nog att Scary Monsters EP med Skrillex var bra mot någon liksom bekämpning. Ja, men de gillar inte dubs. Nej, de gillar inte låga frekvenser, det är ju det. Och då, dubstep är mycket låga frekvenser. Ja. Oh, jag känner en person som heter Skrillex. Och så gör man en kunde nyhet. Kunde spela liksom rak jävla liksom ja, men, sub-bas-ton. Ja, sinus-ton. Men det kan också kanske vara kombon med höga frekvenser. Du, vad heter det? Håller på och. Kan jag få ett betyg på? Jag kände så här, MDG. MDG plus. 100%. 100%. Nu kan det ut, för jag tänkte, det här är det absolut bästa så, eller sämsta. Ursäkta, du har varit så extremt svag på det här. Så länge nu. Och äntligen så kommer det upp. Och nu, jag kommer inte ihåg alla de här dåliga, smala grejerna du har spelat. Vecka ut och vecka in. Men äntligen. Du har varit så himla trött i hemlighet. Nej, men hur bra som helst. Känner att Lundberg & Company också. Sen vill jag svänga just att vi är inget liksom. Ni är inte tre jävla mjölkdrickare. Så, nej, alltså, jag har inget mot mjölk, men jag kan inte ställa mig bakom kampanjen till 100%. Det är med headbanging. Till nej, tyvärr. Men jag känner automatiskt att om man har druckit öl blir man inte mjukare i kroppen och liksom kan inte slippa sträcka sig och grejer. Jag saknar en källhänvisning till siffrorna. Ja, då. Det känner jag också. Men det är kul koncept. Det är. Mm. Ja, jättekul. Men apropå frekvenser, det här har inte så mycket med saker att göra, men det kanske glädjer någon i alla fall. Då, att det inte bara. Jag tog en sån här slipers stock, en sån här lång jävla som kan ligga längs den rabatt. Drog lossan, så tog bort en buske och så skulle jag lossa den där. Kom det upp hur jävla mycket såna här gråsuggor och vad heter det, tvestjärtar som helst alltså. Det är så jävla äckligt. Skulle man haft på det? På tal om. Ja, men det, låga frekvenser skadar ju. Okej. Ja. Det är om det. Vad heter det? Vi fortsätter. Skitbra låt. Men finns det 999x kvar? Eller någon man kan köpa i shoppen? Nej, jag tror inte den finns tillgänglig så vis. Men hur fick du tag i den då? Man ska känna någon som känner någon då? Ja. Exklusivt. Det är så bra. Get full plan. Faggis agans upp från stan. I must stoppa stan. Shai namba shai squad. I must stoppa stan. Shai namba cover man. I must stoppa stan. Shai namba bonus son. Las, she candle dress. Shy up, sap, sap. Then support her part. Get down, cross her cross. Get loose like it don't last. Their beat is so cutters. Their flow so cutters. And full marker plan. Fuck his agans up for stand. He must stop a stand.
sak. Sneja wena sar, fasa wena sar, sasha wena sar, ima wena sar, spina wena sar, vula wena sar, vala wena sar, hoza wena sar, kava wena sar, ringa wena sar, sneja wena sar, fasa wena sar, sneja wena sar, fasa wena sar, sasha wena sar, ima wena sar, spina wena sar, vula wena sar, vala wena sar, hoza wena sar, kava wena sar, ringa wena sar, sneja wena sar, fasa wena sar. Vad lyssnar vi på? Belter med Off The Meds. Växer det här mer och mer fram till att vara en av, för den här släppte 2019, mm. 2019s liksom svensk elektroniska musik, alltså main underground, eller de största låtarna ändå tycker jag liksom, med stilbilden från det här året. Man tar ju med sig den här in i 2020. Mm. Vad vet du nu? Jag har väldigt dålig koll på den här, mer än att den släppte på Studio Barnhus och är ju väldigt spelad liksom. Mm. Brukar du spela den? Jag har inte spelat den än. Men ja, vad ska jag säga? Vad du gillar med den? Den känns ju väldigt industriell. Samtidigt som att jag vet inte riktigt vad den bara är så jävla bra. Känns väldigt UK tycker jag liksom på ett sätt. Men beatsen är lite nyare än vad man kan vänta sig från den. Det är någonting med groovet. Men han, MC, han är ju sydafrikansk och brittisk. Britt och så sen resten av gänget är väl svenskar. Mm. Vilka är det mer? Adrian Lux? Ja, det är en trio tror jag va? Carly Löf och någon till, Måns. Ja, är det dem? Alltså det är typ Savage Skulls plus Adrian Lux. Alltså Måns Gresser och vad heter det, Carly. Ja. Och Adrian Lux och en MC. Ja, jag vet inte vad han heter. Ja. Det makes sense. Det har jag missat, men jag förstår varför det låter som det låter när du säger så. Men de har ju verkligen poppat upp. Mm. Sen finns det en låt, Currents Low. Den är mycket mer, vad ska man säga, R&B. Ja, den är mer hiphoppig liksom. Det är mer en rap-låt på något sätt. Mm. Med lite experimentella beats. Den här är klubbigare. Mm. Det är bra. Men båda har någonting nytt tycker jag. Ja. Ja, det jag älskar är just när vocal, där man verkligen känner ju London doften. Mm. Man liksom, man måste kolla åt fel håll när man ska över övergångsstället när man hör den här låten. Så mycket UK känns det. Men som sagt, med fräsch, ganska modern beat, eller ja, det låter inte traditionell svensk klubbmusik. Nej, det är väl därför man gillar den kanske. Ja, och släppt på Barnhus som är svensk klubbmusik. Men vi nås ju lättare av den här än vad det även om det skulle finnas någon sydafrikansk liksom industriell alternativ elektroniska musik, eller om man liksom är ner och rotar i liksom brittiska garageproducent
producenter eller drum and bass producenter deras SoundCloud, då kanske man hittar något som låter liknande, men vi möts av den här på ett annat sätt. Sen är det ju, om du nämner, det är tre väldigt rutinerade producenter, så låter ju väldigt låter ju extremt proffsigt. Jag har inte hört den här så mycket. Jag har hört den någon gång i förbifarten. Jag hörde den här, vad heter den? Currency Low. Mm. Och fastnade inte riktigt för det är lite, det är inte riktigt det jag lyssnar på. Därför så gav jag inte den här chans. Kul att du tog med den. Mm. Jag hoppas ni lyssnar också och gillar den. Man ska ju också säga det att allting som är tillgängligt på Spotify kommer läggas till en playlist som heter L'Amour Podcast Tracks. Den får man gärna gå in och prenumerera på. Får även dela den. Man får även följa den här podden på. Nu har vi inte haft så bra. Vi har haft lite uppehåll. Men se till att prenumerera. Så ser, kommer ju alla nya avsnitt dyka upp på i iTunes. Om man använder LA Cast. Eller på YouTube finns vi också. Eller SoundCloud. Eller SoundCloud. De flesta plattformar. Man prenumererar man på iTunes. Så kan trycka stjärna där. Vi hade fått någon recension där. Som var ganska. Eller vad sa du? Ja, någon trevlig lyssna-mail. Oj, ja, det har vi. Jag kommer inte ihåg på rak arm. Jag måste, det skulle jag ju preppat såklart. Jättefin feedback. Som var så fin så att jag vill inte bara slänga ut den så här ungefär. Så det ska jag kolla upp närmare. Mm. Vad feedbacken var. Åh, vad dåligt. Ja, men då går vi över till lite evenemangstips istället. De har vi koll på. Vad händer framledes? Julia, eller vi har ett gig. Samma gig. Ja, inte samtidigt. Nej, men samma event. Mm. Det är ju... Det har startat en medlemsklubb i stan. Man kanske inte ska säga allt för mycket. Men kan vi säga vad den heter? Då? So, Gävle So. Mm. Mm. En klassisk privatfest. Med, som kommer gå av stapeln om några veckor. Du kommer spela. Yes. Och lite andra. Monotic och Stefan Westrin och... David Kramer. David Kramer, ja. Mm. Och Oscar Moberg. Ja. Det ser jag fram emot. Han är inte varit så aktiv i Gävle, men grym selection. Och det är ju slutet av augusti någon gång. 24 augusti. 24. Den 17 augusti, vad händer då? 17 augusti, jag vet inte. Men den 27 juli, det vill säga nu i helgen, då är det Kontrast 3.0 på 5. Kan man gå på. Då är det Monotic, det är Jimmy Koskinen och Ascari, säger man så? Jag vet inte riktigt. Säger man så? Ascari. Men, eller är inte det Filip? Är det? Jag vet inte. Jag har kollat på den. Nej. Nej, men det står så. Jag kan, det är en DJ i alla fall. Ingen aning, men det är det i alla fall. Monotic spelar DJ-set. Vi spelar mycket live på scenen, så det var kul att lyssna på dem på DJ också. Just det. På Five heter det. På Five, lokaliteten. Gamla Solo och Larrys Mesopotamia ligger på Södra Kungsgatan, lite högre upp. Gör det. Ni såg att jag skallade väggen här. När jag skulle förtydliga var Five låg, då skallade jag. Det ligger där borta, så skallade man väggen. Men du nickade åt fel håll. Ja. Men jag kan säga, det är 17 augusti. Det är Gävle Pride. Det är hela Pride-veckan där. Och då den 17 i lördag så är den traditionella paraden genom staden. Och där tänkte jag att nu ska vi slå lite på stort, för det har varit lite för tyst tidigare år tycker jag. Så vi har bokat på en pickup, alltså en bil, inte en skivspelar-pickup, utan en bil modell större som vi fyller med en soundsystem modell större efter ett litet släp med DJ Bås. Och så tänkte jag liksom, vi åker genom stan och så drar vi på allt vad vi har av musik, volym, glädje, dans. Och liksom en manifestation för liksom kärleken. Mm. Och vi kommer ha människor med som vågar. Man får rejva hur mycket som helst. Man får smygdansa. Vi har ingen danstillstånd. Jag tror inte det behövs. Nej, inte om det är, liksom, det är svårt om ni om ni rör er samtidigt. Ja. Eller hur? Dansar fram. Ja. Men alla, det är inte ett flak. Det är liksom inte att vi inte får plats så många, utan det är, det är asfalten efter ekipaget. Så kom och joina
Var börjar den någonstans? Den börjar i Stenebergsparken klockan 14.00, är nästan säker på. Kan vara 15. 14 tror jag. Och så går korteten upp genom Kasernbron och hela södra Kungsgatan. Ner. Förbi där bocken brukar stå. Rådhustorget. Rundar vid Gävle teater. Sen drar den ut mot konserthuset. Och sen stannar den vid Silvanum. Det tar ungefär 1-2 timmar beroende på hur snabbt det går. Mm. Var det du som DJ? Ja, jag tänkte DJ. Jag tänkte vara så ego. Att, och jag tänkte inte säga stilen, men jag säger, det blir mashup style mellan typ 80-165 BPM. Jag sitter ju här och säger att jag hade ett jättebra gig senast. Och sen faktiskt, jag dricker mjölk ibland ska jag säga också. Det var krispigt och sådär. Men ta det. Men det är ju för att du headbangar också. Eller? Det gör jag också. Jag spelar mycket. Nej, men skämt åt sidor. Vad heter det? Det blir väl hur bra som helst det? Ja, det är... 2 timmar mashups. Ja, det låter jättekul. Show me love är slogan för... Alla ska ha en slogan. Mm. Det är lite Robin S. Ja, precis. Det är dubbel, trippelbottnad. Eller Robin. Alltså, just det. Robin, inte Robin. Robin. Ja, Robin utan S. Tidigare. Den är ju inte så jävla disco i och för sig. Hit. Masters at Work-remixen kan funka. Ja, men vad kan man lyssna... Vad har du... För du spelar där på, vad heter det... Jävleso. Ja. Är det något mer som vi ska... Liksom, var kan vi följa dig någonstans? På Instagram? Ska vi göra det? Ja, det kan ni väl göra. Ja. Jag har inte lagt ut så mycket där. Alltså om vad jag gör. Men det kan, jag kanske kommer börja göra det. Mm. Men annars följer man Klotterklungan. Mm. Och även om man vill ska höra dig, då är det väl på Instagram man ser när du spelar. Ja, jo. Ja. På storyn eller något. Mm. Det har vi inte ens kommit till. Har du någon gång känt att du vill börja producera musik? Ja. Jo, eventuellt. Du nickar. Ja, eller vad skulle det bli för liksom typ av style? För vi har ju varit inne mycket och pratat vad du gillar i musik. Ja. Men om du skulle liksom sätta dig och göra musik, vad är det för typ stil du skulle... Det är svårt att säga innan, för jag vet liksom inte vad jag har att vänta mig. Hur program funkar eller någonting, men kanske... R&B House, finns det? Ja, det finns det. Du kan väl göra din take på det, så blir det bra. Det är väl perfekt. Ja. Nej, men jag tycker det generellt sett är det roligt när genrer börjar liksom, vad ska jag säga, crossover-känslan man är positiv till. Vi hade ju mycket, vi ska ju tillbaka det, och det kan jag säga till lyssnarna, att vi ska till Flow Festival i Helsinki. Så det kommer ju i slutet på augusti det också. Våra specialavsnitt när vi intervjuar lite finska elektronikaproducenter och rapporterar från festivaler. Och den scenen är ju mycket liksom, det är ju traditionella bokningar och traditionella DJs, men det är lite så här, man kan ändå få höra en ganska vid selection, det gillar man. Så fram emot att lyssna på Juliana Huxtable och Black Madonna. Och Axel Boman kanske. Ja. Mm. Och Robin. Cardi B hade ställt in. Nu var inte vi där för att titta på, liksom lyssna på henne primärt. Tame Impala här i det. Åh. Oh. Mm. Så det blir bra. Då, vad heter det? Hoppa, om ni är där, någon lyssnare, då får ni jättegärna höra av er. Så får vi liksom träffas upp och prata lite. Jag vet, en jävla bok som ska dit. Bra. Utöver oss alltså. Men ska vi hålla så? Vi ska lyssna på, apropå produktioner och liksom... Finland. Så har vi fått... Eller Blamour har släppt en tape. Ganska nyligen. En kassett. Mm? Kassett-tape. Kommer digitalt lite senare. Men det är just med den finska artisten Augustus Bro. Han har släppt på Lamour tidigare, fast under namnet Filja Trevelyan. Då var det ganska acid-doftande techno. Men nu går vi in i rymdtiden, tänkte jag säga. 50 år efter månlandningen. Väldigt kosmisk ambient. Så, tapen finns på shoppen. Shop Lamour. Där finns också Off The Meds vinylen, 2x. Just det, men jag ska ha en så. Då finns det 1x kvar nu. Sen finns det väl ändå, det finns en viss restock av skivor på Fico Store också, brukar vi säga. Ja, mycket gött där. Men Norberg. Just det. Nu idag, när det här sänds, är det torsdag. Då är vi på väg till Norberg. Med hela Record Store. Trevligt. Känns det...
Har vi kommit ihåg? Julia Gidlöv på Instagram, eller hur? Ja, fast med ett O istället för Ö. Ja. Klotterklungan. Ja. Låtlis. Ja. Ska vi tipsa om någon som ni ska följa som inte är mig? Ja, men gör det. Tre heta Instagram-tips. Billie Eilish. Hon är en hon är typ kändare än Justin Bieber nu, känns det som. Ja, Justin Bieber var med på remixen. Ja, just det. Vem mer? Kanske, det finns en DJ i Stockholm som heter The Real Tina Mishagi. Som spelar mycket trap, tror jag. Riktigt cool tjej att följa. Spelar mycket ute. Kanske lite av någon man ser upp till sådär. Vem mer ska man följa? Nina Las Vegas. Kolla på hennes Boiler Room set också på YouTube. Riktigt grym. Vi länkar in tipsen. Bra tips. Vi tackar så mycket för att du vill vara med. Tack själv. Får vi höras mer. Det går liksom fint. Det blir bra. Det är 80 avsnitt. Ja, det är, borde ta ut podden 80% mer också. Ja, 100. Det blir lite så här boiler. Man skulle göra lite så här inte live. Men det är dags för en live podd med fler liksom open mic. Ja, lite så. Det var länge sedan. Tipsa, skicka låtar som ni har klara i datorn. Så spelar vi upp dem. Skicka låttips. Och följ. Får ni ha en fortsatt trevlig liksom slutet på juli. Snart blir den här fina tiden när man vill gå på klubb ute för att det blir mörkt tidigt och det liksom är värt. Det är bra ROI, return of investment, att köpa lite extra LED bars från Syns. Tackar vi så? Ja, tack alla som lyssnar. Tack Julia än en gång. Tack. Tack Victor. Tack då. Köp en skiva av Victor på Norberg.